Jag tror att första idén till drömkören faktiskt föddes när jag var på anställningsintervju, när jag skulle börja på Drömmarnas hus. Vid det tillfället i alla fall så jobbade inte Drömmarnas hus alls med musik. Och då blev jag lite överraskad över det och tänkte, det måste vi göra något åt. Och så tror jag till och med att jag nämnde någonting, att ja, man borde ju starta en stor kör. Så landade det till slut in i den här idén och visionen om drömkören. Projektgruppen till drömkören träffas och lägger strategier och planer inför den spännande utmaningen att starta en kör som inte är en vanlig kör. Vi bara rensar och så direkt in i början. Det kan räcka där att man bara stökar till det. Liksom. Men första tanken var ju där nu att här är man någonting på spåren. Ska man göra en kör? Ska vi göra en kör på Drömmarnas hus, så ska vi ju såklart förändra den och göra den på något eget sätt. För körer finns det. Det finns massa körer. Andra gången då, det var när jag fick frågan om jag ville jobba i det. Och det hade jag själv inte trott att jag skulle göra. Jag har aldrig jobbat med. Det var den första begränsningen som kommer till en ju. Jag har ju aldrig jobbat med kör eller musik eller komposition och sånt där. Men det blev ju häftigt nu. Eftersom att vi är en dramapedagog och en körledare. På ett annat ställe så har de inte någon verksamhet överhuvudtaget. Vi kommer dit och de ska bara liksom börja från scratch. Super scratch liksom. Och då kanske vi kanske måste ha flera varianter. Jag vet inte. Nu vill jag gå in på ett helt annat vis. Jag vill, eftersom jag också har jobbat mycket experimentellt med rösten, så vill jag gärna gå kanske lite från det hållet. Det är 12-18 år, det är en jättespännvidd. Vissa kommer att ha mycket sång och scenisk erfarenhet. Andra kommer att ha väldigt lite. Och det i sig är ju en stor utmaning. Vill de vara med i samma aktivitet överhuvudtaget? Och den utmaningen där, den ser jag också fram emot att smaka på. Alltså. Helvete! Att det heter drömkören, det är lite problematiskt i sig. För alla vet vad en kör är, även om det är 7 år så vet vad en kör är. Och detta är ju inte det. Detta blir någonting där vi kommer att använda både det fysiska talande kroppsspråket lika mycket som vi använder röst och sång. Jag tror att vi har något kul på gång. Alltså. Det vet jag. Vi har något väldigt spännande på gång. Det känns så oerhört tydligt. Den största delen av arbetet ska till en början bygga på träffar med hela skolklasser i varierande åldrar runt om i Malmö. Ja. Fly high.